بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, jag ber om ursäkt att jag kommer vara lite sent. Nu ska vi gå igenom en väldigt intressant kurs idag, inshallah ta'ala. Det är första två föreläsningarna idag som handlar om en jämförelse mellan islam och kristendomen. Tidigare så har jag talat om grunderna för islam, islamisk kunskapslära, beviset för Guds existens, vem Gud är, beviset för profeten Muhammed s.a.s. profetskap, vackra sidor med islam, svar på tvivel som handlar om islam. Sen förra kursen så pratade jag om ateism och vad det är, en kritisk analys av det. Och i den här kursen så kommer jag prata om kristendomen. Och det kommer vara en jämförelse mellan islam och kristendomen. Det jag kommer att tala om i den här kursen är följande ämnen. En förklaring av kursens terminologi och metodik. Islams och kristendomens historiska narrativ. Alltså hur islam och kristendomen presenterar sig som en religion som har en historisk berättelse bakom sig. Det är inte bara en religion som dök upp för ett visst antal tusen år sedan, utan att den går hela vägen tillbaka till Gud och till början av skapelsen. Sen så kommer jag prata om uppenbarelsen enligt islam och kristendomen, vilket då kommer handla om kunskapslära, hur man ser på uppenbarelsen i islam, hur man ser på uppenbarelsen i kristendomen, vad de har för källor för sin teologi och vad muslimer har för källor för sin teologi. Jag kommer prata om teologi i islam och kristendomen, och då menar jag den snäva betydelsen, det vill säga läran om Gud, hur man tror på Gud enligt muslimer, hur man tror på Gud enligt kristna. Sen kommer jag prata om profeter i Bibeln och Koranen, hur man ser på dem som muslimer, hur de presenteras i Bibeln och hur de presenteras i islam. Jag kommer prata om kristologi, som jag sen kommer att förklara vad det handlar om, och pneumatologi i islam och kristendomen, hamartiologi och soteriologi i islam och kristendomen. Jag kommer att förklara alla de här termerna. Det är grekiska termer. Eskatologi, islam och kristendomen, och sen dyrkan inom islam och kristendomen. Det här är det man pratar om systematisk teologi, när man förklarar vad dogmerna är som muslimer tror på, hur muslimer utför sin religion och hur kristna gör det, så brukar man tala om de här termerna. Det här är grekiska ord som brukar användas av kristna, men eftersom det är en jämförelse mellan islam och kristendomen så kommer jag använda de termerna som kristna använder. I den här föreläsningen så kommer jag prata om ett antal saker. Varför är denna kurs viktig? Vad är definitionen av kristendomen och islam? Vilken terminologi och metodik kommer att användas i denna kurs? Hur är det islamiska och kristna historiska narrativet? Hur ser islam på uppenbarelsen? Hur ser kristendomen på uppenbarelsen? Vad finns det för likheter och skillnader i synen på uppenbarelsen? Vad är litterär kritik av Bibeln och vad är textkritik av Bibeln? Alla de här sakerna, när ni har gått färdigt den här föreläsningen, så kommer ni veta exakt vad det är jag pratar om här, inshallah ta'ala. Så var inte oroliga om det är nya ord som har dykt upp. Varför är då den här kursen viktig? Varför ska man prata om teologi och kristologi och pneumatologi och de här konstiga namnen som man kanske inte hör talas om? Varför är det viktigt att känna till saker och ting om kristendomen överhuvudtaget som muslim? Det finns flera anledningar. Det första är att en muslim ska inte bara ha kunskap om sanningen, kunskapen om sin egen religion och vad Koranen säger, vad profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam sunna säger, vad muslimerna ska tro på, utan en muslim bör även ha kunskap om vad andra trosläror är. För ju mer kunskap man har om andra trosläror, desto lättare kan det vara att man dels stärker sin egen tro, för att man blir starkare i sin tro när man känner till mer kunskap om det. Och man har också lättare att förstå varför andra har fel. Det kan vara lätt när man är muslim att man kan känna, jo men jag känner att islam är rätt. Okej, men kan du argumentera för att kristendomen är fel? Det är mycket svårare. Man kan argumentera för sin egen sak, men det är svårt att kunna argumentera för någonting annat är fel. Och det är det som är viktigt som man lär sig genom den här kursen. Kristendomen och islam är världens två största religioner med starkt missionerande budskap.
Den största eller mest utspridda religionen idag är kristendomen. Sen kommer islam. De säger att om ett visst antal år, om några decennier, så kommer islam att gå om kristendomen. Det kommer vara mer muslimer än kristna. Men det är två religioner som fortfarande är stora, utbredda, har miljarder följare och påverkar många människors liv världen över. Och båda de religionerna har starkt missionerande budskap. Till skillnad från till exempel judendomen. Judar försöker inte kalla andra människor till sin religion. Det går med svårighet att konvertera till judendomen. Men du kommer inte se, förutom vissa enstaka judiska grupper, så kommer man knappt se någon jude som går och predikar bli jude. Medan kristna många gånger är starkt missionerande. Man heter missionärer som jobbar med att bara kalla andra personer till kristendomen. Och många av dem de försöker kalla är muslimer. Jag ser fler missionärer ute i förorter där det bor många muslimer än vad jag ser inne i stan där de flesta är svenskar till exempel. Så, och det förekommer mycket i muslimska länder också. Att man försöker missionera och kalla muslimer till kristendomen. Samtidigt som muslimer försöker kalla kristna och folk som följer andra religioner till sin religion. Så det är de två största religionerna som man skulle kunna säga tävlar lite om att kunna vinna över varandras anhängare och andra anhängare. Och därför är det extra viktigt att man känner till det. Och vi bor i ett land som traditionellt har varit ett kristet land med kristna värderingar. Och islam blir en allt större religion medan kristendomen tappar fotfäste. Och då är det också viktigt att man kan lära sig mer om kristendomen för att kunna få en bättre förståelse. Det hjälper också om man skulle prata med en person som inte är kristen. Till exempel en ateist eller en sekulär person. Den uppfattningen de har av religion är oftast baserad på kristendomen. Så genom att man har kunskap om kristendomen så kan man lättare också tala med ateister till exempel. Och så vidare. Kursen eftersträvar att kunna finna såväl likheter som skillnader mellan de två religionerna. Så att man kan få en bättre förståelse i dawah och att skydda sig från tvivel. Kristendomen och islam liknar varandra på flera plan. Båda tror på en skapare. Båda tror på liknande profeter. Och båda tror på att det historiska narrativet kan likna varandra på visst sätt. Men det finns väsentliga skillnader också. Om man ska försöka kalla en kristen person till islam, då är det viktigt att man känner till likheterna och skillnaderna. För att om man ska försöka hitta någon sorts common ground, alltså en sorts gemensam ståndpunkt som man kan tala med varandra med, då är det viktigt att man först ska kunna hitta vissa likheter. Och sen kan man prata om vad skillnaderna är mellan islam och kristendomen för att man då ska kunna kalla dem till islam. Och också som sagt, kristna är aktiva med att missionera bland muslimer. Man finner det i den muslimska världen och man finner det i Sverige idag, att de försöker med det. Det kan vara allt från att missionärer går ut och missionerar i förorter till att det finns folk som snackar med nykomlingar som har kommit till Sverige. När jag var i en liten ort så fick jag höra om att kristna missionärer är jätteaktiva med att försöka gå till nya syriska flyktingar, nya afghanska flyktingar och så vidare. Och prata med dem. De har till och med sig så här färdiga, vad heter det, iPads. För de kan inte prata med dem, så visar de upp saker och ting på arabiska som de ska läsa för dem. Fråga vilket språk de kan, så klickar de och så vidare. Så de är jätteaktiva med att försöka kalla dem. Häromdagen träffade jag en afghansk flykting som har kommit till Sverige. Som fått avslag från att få stanna kvar i Sverige. Och då säger hans advokat till honom att om du vill stanna kvar i Sverige så har du två sätt. Bli ateist eller bli kristen. Om det blir det så kan vi hjälpa dig att få stanna kvar i Sverige. Så folk som har kommit hit lockas på olika sätt att de ska kunna bli kristna eller liknande. Så då är det viktigt att man som muslim kan ha kunskap om det här också. Så det inte bara handlar om att jag ska gå ut och kalla folk till islam. Utan även personer som är muslimer och har muslims bakgrund kan bli påverkade av kristendomen. Då måste man kunna argumentera och säga varför islam är rätt och kunna säga vad som är felaktigt med kristendomen. Genom att förstå kristendomen och Bibeln bättre så kan man lättare förstå verser i Koranen som handlar om det. Det finns flera verser i Koranen som handlar om Jesus, som handlar om Isa. Han förklarar att han inte är gudomlig, handlar om Ruh al-Qudus som de förklarar på ett visst sätt, den heliga anden, och förklarar det på ett sätt. Muslimer förklarar på ett annat sätt, om hur de tidiga skrifterna har förvrängts och liknande.
De här sakerna nämns i Koranen. Genom att man studerar och lär sig mer om kristendomen, då har man lättare att förstå många verser i Koranen, flera händelser som hände i profeten sallallahu alaihi wasallams liv och hans sida när han träffade kristna, när hans sahabas träffade kristna och så vidare. Det blir lättare att kunna få en förståelse av Koranen, av sunnan, av islamisk historia också. Så på av de här anledningarna så är det viktigt att vi ska kunna ha mer kunskap om kristendomen, så att vi ska kunna vara bättre utrustade när vi ska försöka göra da'wah, skydda oss från tvivel eller liknande. Vad är definitionen av islam och kristendomen? Om vi först börjar med definitionen av islam, så finns det en generell betydelse av islam och det finns en specifik betydelse av islam. Den generella betydelsen är underkastelse till Gud i enlighet med det budskap som har förmedlats genom profeterna. Vi anser ju att den första människan på jorden, Adam a.s., var muslim. Eftersom han underkastade sig Gud och han dyrkade Gud och följde den uppenbarelse som han fick från Gud. Så var det också med Adams avkomma. Så var det också med Noah a.s. Så var det med de tidigare profeterna och de som följde dem. Alla de var muslimer. Alla de följde islam. Så på det sättet så har islam en generell betydelse. Det vill säga att tror man på en skapare, underkastar sig den skaparen i enlighet med den uppenbarelse som har kommit från den skaparen till dess profeter, så är man muslim. Om man följer islam. Men mer specifikt, när man pratar om islam idag, så pratar man underkastelse till Gud i enlighet med det budskapet som förmedlas från profeten Muhammed s.a.w. Alltså den som följer profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam idag, följer de läror han kallade till, är muslim. Så det räcker inte idag med att en person säger att jag tror på en skapare och jag följde vad de tidigare profeterna kallade till. Jag följde vad Musa alaihi wasallam kallade till, till exempel. Man måste följa profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam för att räknas som muslim. Om vi tittar på kristendomen och vad det är för någonting. Så de flesta definitionerna man finner utav kristendomen i olika lexikon brukar cirkulera kring den här betydelsen som man hittade i Cambridge University Definition lexikon. Då säger man, a religion based on belief in God and the life and teachings of Jesus Christ and of the Bible. Kortfattat. Alltså en religion som är baserad på tron på Gud och livet och lärorna av Jesus och det som finns i Bibeln. Den här definitionen är lite problematisk för oss muslimer. Och det finns ett intressant uttalande från Bart Ehrman som är en professor inom som studerar Bibeln. Han är inte kristen men han har väldigt mycket kunskap om Bibeln. Han säger Christianity is the religion about Jesus and not the religion of Jesus. Alltså, kristendomen är religionen som handlar om Jesus. När man pratar om Jesus och vem de tror att Jesus var och vem de upphöjer Jesus till att vara. Men det är inte Jesus religion. Det var inte den religionen som Jesus kallade till. Jesus var muslim. Jesus var underkastad till Allah, följde den uppenbarelsen som han fick utav Gud. Så kristendomen är en religion som handlar om Jesus, som påstår sig följa Jesus och som upphöjer Jesus till en gudomlig status i de flesta fallen eller de flesta olika kristna sekterna. Så det är så man kan definiera kristendomen generellt, att det är en religion som handlar om Jesus. Och det är svårt att kunna komma med en enhetlig förklaring av kristendomen. Eller en enhetlig definition. Eftersom det finns så många olika kristna grupper. Vissa kristna grupper säger att Jesus är gudomlig. Andra säger att Jesus inte är gudomlig. Vissa säger si, vissa säger så. Men det de har som en gemensam nämnare är att de tror på Gud. De pratar om Jesus. Och de säger att de följer Bibeln. Det här är saker och ting som är common grounds, som man kan säga, för alla de kristna.
Vilken terminologi kommer att användas i kursen? Som ni såg i början så nämnde jag en massa konstiga grekiska ord som kan vara svåra att förstå sig på. Det första ordet som kommer att tas upp är ordet teologi. Ni kommer att se att det här ordet nämns flera gånger om. Logi, på grekiska betyder det kunskap eller läran om, studiet. Så teo kommer från ordet Gud. Så teologi betyder läran om Gud. I dess ursprungliga form så betyder det läran om Gud. Sen har man använt det här ordet i en mycket bredare mening, en mycket bredare definition. Så man pratar om teologi, då pratar man om allting som har det religionskunskap, som man kan säga. Så om du går till exempel idag och går till universitetet och säger att du ska studera teologi, då studerar du inte bara om Gud, utan då studerar du om religionsvetenskap, skulle man kunna säga. Det som har med religion att göra. Så när man pratar om systematisk teologi, då delar man upp det i massa olika kategorier. Alltså det handlar om teologi och kristologi och pneumatologi och de olika delarna utav kristendomen som man studerar. Men i snäv betydelse, teologi är läran om Gud. Kristologi kan vara lätt att förstå. Logi, läran om Krist. Kristus. Alltså läran om Kristus. Läran om Jesus. Så inom kristologi i kristendomen så studerar man om vem Jesus var. Vad var han kallade till och vilken natur hade han? Var han mänsklig eller var han gudomlig? Eller var han både gudomlig och mänsklig samtidigt? Och så vidare. Pneumatologi är pneuma. Det handlar om ande. Det är ordet ande. Och pneumatologi betyder läran om den heliga anden. Så här, när man studerar det i kristendomen, då studerar man om vem den heliga anden är. Den heliga anden, Ar-Ruhul Qudus, nämns också i islam. Ar-Ruhul Qudus, men då menas det Jibril, alaihissalam, alltså en av änglarna. Medan kristna anser att det är en av personerna som är Gud. Hamartheologi är läran om synder. Både muslimer och kristna pratar om att människan är benägen att synda. Människan är benägen att göra dåliga saker som går emot det som Gud vill. Går emot Guds vilja på olika sätt. Men man pratar om synderna på olika sätt. De kristna pratar om synder på ett sätt. Det här som har med arvsynden, att man kan födas med en synd. Och muslimer pratar om synder på ett annat sätt. Och definierar vad synder är på ett annat sätt också. Men det är en väldigt central del inom kristendomen som man måste känna till. Och då är det viktigt att vi som muslimer känner till vad muslimer säger om den här frågan. Soteriologi är läran om frälsning. Det vill säga att först studerar man vad är synder. Vad är det som går emot Guds vilja? Vad är det som gör att Gud inte är nöjd med en? Soteriologi handlar om hur man ska bli frälst. Hur ska man kunna komma till paradis? Hur ska man kunna göra Gud nöjd? Kristna ser på det på ett sätt. Kristna talar om tron på att Jesus offrade sig för våra synder. Medan muslimer tror på det på ett annat sätt. Så det här är också en väldigt viktig sak som man måste känna till om man ska studera om kristendomen. Hur hamnar man i synder? Vad är synder? Och hur tar man sig ut från synderna? Hur blir man frälst? Eller hur blir man? Kommer man till paradiset? Eskatologi är läran om det yttersta tingen. Det vill säga att när man studerar eskatologi, då pratar man om vad som kommer hända innan domedagen. Vad händer på domedagen? Vad händer i paradiset? Vad händer i helvetet? Alla dessa saker studeras i eskatologi. Eskato, det är alltså slutet utav någonting. Studiet av, eller läran om det yttersta tingen och sista sakerna. Muslimer tror att det kommer ske vissa saker innan domedagen. Kristna tror att det kommer hända andra saker. Det kan likna varandra och det kan skilja sig. Muslimer och kristna tror båda på paradiset och helvetet. Men de skiljer sig i vad det är som kan få en person att hamna i paradiset och helvetet. Och vad det är som händer i paradiset och helvetet. Så det är också en sak som är viktig att man studerar. För man måste förstå att när man tilltalar en kristen,
så nämner man ibland samma ord till dem. Och de har en uppfattning av det och du har en annan uppfattning. När vi pratar om paradiset så tänker vi på en sak och de kan tänka på någonting annat. Och om, samma sak om helvetet. Även fast det i grunden kan likna varandra så finns det skillnader. Och då är det också viktigt att om en person till exempel har konverterat till islam, att man klargör de här skillnaderna. Så att det inte är så att man accepterar islams grundbudskap och sen går man och tror på massa andra saker som man tidigare trodde på. Vilken metodik kommer att användas i kursen? Som ni ser här så utgår jag från en kristen terminologi. Och anledningen till att jag gör det är att vi tidigare, i de tidigare kurserna så har jag hela tiden pratat i en islamisk terminologi. Alltid använt islamiska termer. För att man ska kunna bekanta sig med den islamiska doktrinen, den islamiska läran, den islamiska aqidan. Men här så vill jag att man ska kunna bekanta sig med den kristna kristna terminologin. För det har en väldig effekt om man ska göra da'wa på en person. Om man använder de termerna som de brukar använda. Om de till exempel kommer och säger, kolla i Koranen så står det också om den heliga anden. Det betyder att ni ska tro på att Gud är tre också. Säger man, nej men våran pneumatologi skiljer sig mellan varandra. Ni har en annan pneumatologi än vad vi har. Om man börjar använda de här termerna så ger det en helt annan självsäkerhet om man så skulle säga. När man talar med dem. Och man tänker, oj wow, den här personen har mer koll än vad jag trodde gällande de här sakerna. Och då är det lättare att kunna förklara vad man sen tror på och hur det skiljer sig från vad de tror på. Jag kommer nämna den islamiska och den kristna synen på frågan först och därefter jämför jag likheter och skillnader. Så jag kommer gå igenom de olika sakerna, jag kommer gå igenom kristen teologi och islamisk teologi. Jag förklarar, hur ser islam på det här? Hur ser islam på teologi, på kristologi, på pneumatologi? Jag förklarar hur kristna ser på det. Och därefter så kommer jag nämna, vad är det som liknar varandra här och vad är det som där skiljer sig? Vad är vi överens om och vad är det vi skiljer oss åt om? Sen därefter så går jag in djupare och kritiskt analyserar det kristna synsättet på frågan. Jag har ju tidigare talat mycket om vad muslimer tror på, vad de baserar det. Så jag kommer inte återupprepa det. Utan jag kommer istället, efter att jag har pratat om den muslimska ståndpunkten, kristna ståndpunkten, vad är det som liknar, vad är det som skiljer sig? Så kommer jag direkt gå in och analysera på ett kritiskt sätt och prata om varför det de kristna tror på inte är korrekt. Sen så kommer jag nämna en slutsats varför det islamiska synsättet är mer korrekt i de här frågorna som muslimerna och de kristna skiljer sig i. Det här är sammanfattat det jag kommer göra under den här kursen, inshallah ta'ala. Om vi går till det islamiska och kristna historiska narrativet. Så som sagt, både islam och kristendomen påstår inte att deras religion föddes. Alltså muslimer eller kristna påstår inte att deras religion dök upp i och med Jesus eller Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Utan båda har ett historiskt narrativ. Pratar om att det var någonting som hände där innan. Pratar om hur Gud skapade hela mänskligheten och så vidare. Och på det sättet så finns det vissa likheter mellan det islamiska och kristna narrativet och det finns skillnader. Likheterna till exempel är att både muslimer och kristna fokuserar på att allting kommer ursprungligen från Gud, från som är den allsmäktiga skaparen. Som har skapat allting, skapat hela universum, skapat jorden, skapat solen och så vidare. Och har skapat människan men interagerar i människans historia. Genom att sända profeter, komma med uppenbarelse. Genom att visa mirakel för att stödja profeterna och liknande. Så det här finns det en likhet mellan islam och kristendomen. Båda är teistiska religioner.
att Gud har sänt många profeter och valde specifikt ut israeliterna för att få fler profeter. Det här tror både muslimer och kristna på. I Gamla testamentet så nämns det först om den första människan Adam, så Eva, sen kommer Noah och så är det flera människor fram till Abraham. Abraham hade två söner, Ismail och Isak. Isak hade flera söner, bland dem var Jakob. Jakob kallades också för Israel och hans avkomma är de som kallades för israeliterna. Och därefter så nämns historien i det gamla testamentet, går fram till Jakob och sen kommer all fokus i gamla testamentet att handla om Jakobs avkomma, israeliterna, Benu Israel. Även i islam så förklaras det att israeliterna fick extra många profeter. Israeliterna fick extra många profeter. Muslimer tror att profeter och sändebud fanns världen över. I Bibeln så ligger all fokus bara på det här, på israeliterna. Men islam säger också att Allah azawajal valde ut israeliterna. Faddalakum ala alamin. Att Allah har höjt upp dem över världarna. Gett dem en extra hög status i dess tid. Men det finns skillnader samtidigt. Kristna pratar om det gamla förbundet och det nya förbundet. Det gamla förbundet var det förbundet som Gud tog med israeliterna. Och de talar om, de kristna då, talar om att det här var en förberedelse för Jesus ankomst. Så när de pratar om det gamla testamentet så försöker de hela tiden tolka det gamla testamentet i ljuset av profetior som handlar om att Jesus snart kommer att komma. Då säger det finns hundratals profetior i gamla testamentet som indirekt handlar om att Jesus kommer att komma. Och det var någonting som judarna trodde på, att det kommer komma en messias. Det trodde de på. Och då tolkar då kristna det här som att det här handlar om Jesus. De här verserna handlar om Jesus. Så hela det gamla testamentet är för att ge ett sorts historiskt narrativ. Vad var det som hände sen den första människan? Och hur det har gått framåt då med israeliterna, det gamla förbundet med dem. Som till stor del handlar om att de fick lagar, 613 lagar som de har som de ska följa. Som är väldigt, väldigt specifika, som handlar om varenda detalj utav människans liv. Till att det nya förbundet kom. Och det var efter Jesus. Vissa säger att det hände vid påsken. Vissa säger att det hände efter att Jesus då ska ha korsfäst enligt dem. Då ligger all fokus på Jesus. Det är Jesus som är det centrala. Det är Jesus som har kommit ner till jorden. Det är Jesus som har offrat sig för att ta ut på sig. Att dö för människans synder. Tror man på Jesus, tror man på korsfästelsen och det som händer där, så kommer man att bli frälst. All fokus ligger på vid Jesus. Så här är det inte i islam. Islam pratar om att det kom tidigare profeter och deras uppgift var att kalla sitt folk, de människorna de kom till att tro på en skapare och endast dyrka honom och underkasta sig till de regler och bestämmelser som denna skapare har förmedlat via profeterna. Så muslimerna säger inte att de tidigare profeterna och israeliterna att det bara var en sorts förberedelse för att Jesus ska komma. Utan var och en av dem hade en uppgift med att kalla sitt folk till att de ska dyrka Gud, underkasta sig till Gud och tro på Gud på ett korrekt sätt. Så det var inte någon sorts förberedelse för Jesus ankomst. Och Jesus är inte heller i centrum för muslimer. Jesus är en profet som sändes till sitt folk. Kalla dem till den sanna tron. Att inte avvika från den sanna tron. Kalla dem till Toba. Till att vända sig åter till Allah subhanahu wa ta'ala. Men han var likt andra profeter, en profet, en människa. Han var inte gudomlig. Han dog inte för våra synder. Så det finns ett tydligt historiskt narrativ som har vissa likheter som är viktiga att känna till. Men det finns stora skillnader också. För att huvudfokus i kristendomen handlar hela tiden om Jesus.
Och de stora kristna grupperna talar inte bara om Jesus i sig, utan att Jesus var gudomlig och dog för våra synder. Tror man inte på det så är man inte kristen. Så där skiljer sig muslimer från kristna väldigt betydligt. Om vi går vidare ska vi prata om uppenbarelsen. Hur ser islam på uppenbarelsen? Om ni kommer ihåg den första kursen som jag hade, så handlade den om kunskapslära. Då pratade om att man kan skaffa sig kunskap på olika sätt. Man kan skaffa sig kunskap genom sina sinnen, man kan skaffa kunskap genom intellektet, genom vetenskapen. Och en av kunskapskällorna som man har är uppenbarelsen. Det är Guds uppenbarelse till mänskligheten som då framförallt fokuserar på hur människans troslära ska vara, hur människans världsbild ska vara, hur människan ska dyrka Gud, hur människan ska leva etiskt och moraliskt och så vidare. Och muslimer delar upp uppenbarelsen i äldre uppenbarelser som kom till de tidigare folken och uppenbarelser som kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimer tror inte att den första uppenbarelsen som kom var uppenbarelsen till profeten Muhammad sallallahu, utan att de tidigare profeterna också fick uppenbarelsen. Men muslimerna anser att de tidigare uppenbarelserna var specifika för sin tid och sitt folk. Kom den tidigare uppenbarelsen så var det specifikt för den tiden och abrogerades senare av senare uppenbarelser. Så det var specifik för en viss tid och ett visst folk. Musa alaihissalam fick ett Torah. Och den här Torah var specifik för den tiden och de som kom därefter, och specifik för israeliterna. Torah var inte generell för hela mänskligheten, utan handlade bara om ett visst folk. Sen har den här uppenbarelsen fallit i glömska, förvrängts eller upphävts. Till exempel så säger muslimerna att Ibrahim alaihissalam fick en uppenbarelse, Suhuf Ibrahim. Var finns Suhuf Ibrahim idag? Var finns den boken, den skriften som Ibrahim alaihissalam kom med? Den existerar inte överhuvudtaget, man finner inte den. Eller så har det förvrängts, som Torah som Musa alaihissalam kom med. Det har lagts till saker, det har tagits bort saker, det har gått ifrån att vara ursprunglig uppenbarelse till att det har blivit som en historiebok som man kallar för Torah idag. Eller så har den upphävts. Även vissa saker som är korrekta, vissa regler som kan ha tillskrivits Musa alaihissalam, de gäller inte längre om de inte stämmer överens med det som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kommer. Uppenbarelsen som kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam är dels Koranen, som är Guds dikterade ord och helt bevarad. Det vill säga att Koranen är ordagrant Guds ord. När vi läser Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, då läser vi Guds ord som har förts vidare till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam genom ängeln Jibril. Det är som dikterade ord, det vill säga det här är det du ska läsa, det här är Koranen, det här är uppenbarelsen. Så det är inte bara en inspiration som profeten sallallahu alaihi wasallam fick, som han sen berättade vidare till folk baserat på sina egna ord. Utan det är ordagrant Guds ord. Och hela Koranen är från början till slut bevarad. Från det första ordet till det sista ordet. Det som finns idag var det som fanns på profeten sallallahu alaihi wasallams tid. Och det han fick från ängeln Jibril. Medan sunnan inspirerades till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och kan delas upp i autentisk och svag. Så att sunnan är inte dikterade ord från Allah till profeten sallallahu alaihi wasallam, förutom det som kallas för hadith quds. Men de flesta haditherna. Så när profeten sallallahu alaihi wasallam säger till exempel innamal a'malu binniyat, handlingar döms endast i enlighet med avsikten, så är det här inte Allah Azza wa Jalls ord. Det här är profeten sallallahu alaihi wa sallams ord. Men han har sagt det här baserat på en inspiration av Allah Azza wa Jall. Så det han säger stämmer överens med det Allah Azza wa Jall förmedlar. Så på det sättet skiljer sig sunnan från Koranen. Men det är inte allting som har tillskrivits profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam som är autentiskt.
Det finns hadither som har tillskrivits honom som inte är autentiska. Och det finns hadither som är autentiska, som man vet att han verkligen har sagt. Så på det sättet så skiljer sig sunnan från Koranen. Det här är de två huvudkällorna som muslimerna har som en uppenbarelse. Som de då kan basera deras troslära på. Som de kan basera hur de ska dyrka Allah Azza wa Jalla. Hur de ska tro på det kommande livet. Hur de ska tro på änglarna. Hur de ska basera sina etiska och moraliska regler och liknande. Kristendomen ser på uppenbarelsen på ett annorlunda sätt. För det första så är synen på uppenbarelsen central för utformandet av kristna doktriner och praktiserande. Och det är samma sak med muslimer. Muslimer så är också Koranen och sunnan helt central för hur vi ska tro på Allah och hur vi ska praktisera våra religion. Men problemet är här att vi muslimer säger ju att Bibeln har förvrängts. Saker och ting som står i Bibeln stämmer inte. Det har ändrats. Och det är även det i princip all akademisk forskning om Bibeln säger idag. Bibeln har förvrängts. Det har lagts till saker, det har tagits bort saker. Den Bibeln vi har idag är inte det som profeterna en gång i tiden sa. Kristna grupper skiljer sig väsentligt i hur vi ser på uppenbarelsen, ser på vad uppenbarelsen är och hur den ska förstås. Det finns olika kristna grupper idag som kommer att se på uppenbarelsen på helt olika sätt. Så om du till exempel går till en religiös kristen i USA, en evangelist i USA och frågar, vad är Bibeln? Hur ska jag se på Bibeln? Och sen går du och frågar en kristen präst i svenska kyrkan och säger, vad är Bibeln? Eller vi kan säga, gör det enklare, behöver inte åka till USA. Gå till pingstkyrkan och gå till svenska kyrkan. Vad är Bibeln? Vad är Bibeln? Du frågar två olika präster. De kommer ge helt olika svar. Enligt de fundamentalistiska kristna grupperna så är Bibeln Guds ord. Det här är Guds ord. Det är inte Guds dikterade ord, men det är Guds ord. Slutprodukten utav Bibeln är Guds ord. Det Gud vill förmedla för oss. Därför ska man tolka Bibeln i det stora hela bokstavligt. Man ska kunna se att vissa delar utav Bibeln är poetiska, så man måste kunna förstå deras genre på rätt sätt. Men i det stora hela, när man till exempel läser det gamla testamentet om hur Gud skapade jorden och himlarna och jorden under 6 dagars tid. Då förstår de här kristna grupperna det här med. Det här är Guds ord. Vi ska tolka det litterärt. Vi ska tolka det som att det här är verkligen det Gud vill. Det här är, så har det varit. För ungefär 6000 år sedan så skapade Gud jorden i 6 dagar. Under 6 dagars tid. Medan de kristna som vi finner idag, de kristna grupperna i Sverige till stor del, eller svenska kyrkan och så vidare, de ser inte på Bibeln på det här sättet. De ser det mer som ett generellt inspirerat dokument från Gud. Så att det finns, du kommer prata med dem och prata om litterär kritik. Alltså, man kan inte förlita sig på allting som står i Bibeln. Det finns motsägelser i Bibeln. Vissa saker har tagits till, tagits bort och så vidare. De kommer säga, ja, det håller jag med om. Bibeln idag är inte helt bevarad. Det är ett historiskt dokument. Det har skrivits under lång tid. Och vi måste också tolka det. Var försiktiga med hur vi tolkar det. Vi kan inte tolka det litterärt. Ska vi titta på skapelseberättelsen så tolka det inte litterärt. Du ska tolka det baserat på vetenskapen. Säg Big Bang skedde för 13,7 miljarder år sedan. Människan evolverade, har gått igenom darwinistisk evolutionär process. Vi ska inte tolka det med att människan är en specifik skapelse och så vidare. Så kristna grupper idag skiljer sig väldigt, väldigt mycket i hur de ser på Bibeln som bok och hur man ska tolka Bibeln. Medan i princip alla muslimer idag som tillskriver sig islam
kommer att vara överens om att Koranen är Guds uppenbarelse. Sen kanske de kan skilja sig i vissa grejer. Det är inte så att man kommer hitta, om du går till olika muslimska moskéer idag, att de kommer säga att nej, men egentligen Koranen, vissa saker kan man tro på, andra saker kan man inte tro på. Jag håller med om vissa grejer, jag håller inte med om andra saker. Utan muslimska grupper i det stora hela, mainstream muslimer, kommer att säga att det här är Guds uppenbarelse. Sen kan de skilja sig i hur litterärt de tolkar verser och så vidare. Men det där är de generellt överens om, vilket det förekommer en stor meningsskiljaktighet bland kristna. En viktig sak när man tittar på uppenbarelsen. Så en stor del av Bibeln har skrivits av okända författare under oklara omständigheter. Om man tittar i Bibeln så består den av många böcker. Nya testamentet består av 27 olika böcker och brev. Om man tittar i den och ser Johannes evangeliet. Den har skrivits av Johannes. Okej, vem var Johannes? Matteus, Lukas och Markus. Vilka var de här personerna egentligen? Vad vet man om dem? Vad vet man om deras omständigheter? Vad de trodde på? Vad de var påverkade av? Och det här är samma sak med det gamla testamentet. Man märker att det är olika författare som kunde tro olika saker. Därför finner man meningsskiljaktigheter i det gamla testamentet, att vissa författare försökte föra fram ett budskap, andra kunde föra fram ett annat budskap, och det kunde clasha på olika sätt. Så Bibeln har skrivits av okända, till stor del av okända författare, vissa författare som Paulus vet man vem man är, men många författare vet man inte ens vem de är, man vet inte ens vilket, var de kommer ifrån, man vet ett förnamn bara, men vem är de mer än så, det vet man inte. Medan muslimer se på Koranen, det här är Guds bok. Det här är, här har vi Guds ord. Det här går tillbaka. Profeten Muhammed sa, man vet vem man var. Han fick det från ängeln Gabriel, han fick det till Jibril. Man vet också författarna som har skrivit ner sunnan, vilka de var. Man vet vem de var, vem deras pappa var, deras farfar var, farfars farfar far var och så vidare. Man känner till saker om dem. Man känner till deras berättarkedjor och så vidare. Här är ett annat problem. Man tittar i till exempel Lukas evangeliet, så pratar han om själv i boken om att han ska ha skrivit ner sitt evangelie baserat på att det fanns olika berättelser som existerade om Jesus på den tiden, och han ska försöka föra fram den korrekta versionen, och han gör ingen claim på att han träffade Jesus själv, utan han samlade in information från andra personer. Okej, vilka var de här andra personerna? Vem har berättat för Lukas att Jesus gjorde si och så? Det här är oklart. Och det här är någonting som är väldigt problematiskt med kristendomen. En annan sak som blir problematisk med kristendomen, för att vi pratar om att uppenbarelsen är ju jättecentral. Man baserar de kristna doktrinerna på Bibeln. Om man ska fråga en kristen, varför tror du på treenigheten? Har du kommit fram till det genom vetenskap? Nej. Har du kommit fram till det genom dina egna sinnen? Nej. Ditt intellekt, vissa försöker nämna några logiska argument för att det är, men varför är Gud just tre? Varför kom du fram till just det? Ja, men det är från Bibeln. Fine. Blir det inte problematiskt om Bibeln inte är bevarad? Om Bibeln har skrivits ned utav okända författare? Man säger, jag tror på treenigheten. Okej, varför tror du på treenigheten? Men det står i Bibeln. Okej, vad är Bibeln? Jo, men det är nedskrivet av Lukas. Okej, men vem var Lukas? Jag vet inte, men Lukas tog det från andra personer. Vilka var de personerna då? Det vet jag inte heller. Då faller ju, det blir som ett korthus. Som du fäller, kortet som är längst ner och resten rasar. För att om inte Bibeln är bevarad, om man inte kan lita på dess innehåll, då blir det problematiskt att kunna veta vad det är som är korrekt och inte korrekt. Och det är också problematiskt för kristna att kunna förklara varför den här Bibeln som vi har idag är uppenbarelse. Om man pratar om de fundamentalistiska kristna, pingstkyrkan och evangelister och så vidare. Varför tror de att
Bibeln från början till slut är Guds ord. För en muslim är det enkelt. Man säger Koranen, det står i Koranen själv att det här är Guds ord. Profeten Muhammed s.a.w. så det finns bevis för att han var en profet. Han har förfört fram och förklarat att det här är Guds ord. Det kommer olika mirakel, olika saker tyder på att han var en profet. Det blir enkelt. Om man frågar en kristen, Bibeln, varför ska vi tro på att det här är Guds ord? Varför är det här en gudomlig inspiration? Om man tittar i det gamla testamentet så skrevs det ju ned efter Jesus liv. Det nya testamentet. Så varför? Man kan ju inte säga att det var Jesus som sa att vi ska lita på Markus, Lukas, Johannes, Paulus. Utan de har ju kommit därefter. Det de brukar använda sig av är ett uttalande från Paulus som skrev sina brev på 50-talet. Efter Kristus födsel. Där han säger att hela the whole scripture, alltså hela skriften, är en uppenbarelse av Gud. Sammanfattat, jag kan inte nämna versen exakt. Men det här är en av de starka bevisen de brukar använda. William Lane Craig tar upp det här bland som ett bevis för att det är det. Men han säger själv att det är problematiskt. För att Paulus skrev sina brev år 50 efter Kristi födelse. Medan alla de fyra evangelierna skrevs ned efter. Skrevs ned år 60, 70, 80 eller 90. Så när han pratar om att the whole scripture är Guds uppenbarelse. Hela skriften är det. Så kan han ju inte prata om Markus evangeliet och Lukas evangeliet och Johannes evangeliet. Eller Johannes uppenbarelsebok eller liknande. För de skrevs ju ned efter. Utan han pratar ju om någonting som hände innan. Så vad ska man kunna basera på att de böckerna som finns i Bibeln idag verkligen var Guds uppenbarelse? I synnerhet när man vet att det fanns olika evangelier. Det fanns olika personer som hade skrivit ner Jesus berättelsen. Det fanns Peter evangeliet, Ögoniter hade sitt evangelie och andra grupper hade sina evangelier. Maria evangeliet, Barnabas evangeliet. De hade andra förklaringar om vem Jesus var. Som ville lyfta fram andra doktriner. Så varför ska just de här doktrinerna vara korrekta? Då måste de gå tillbaka till och säga att den heliga anden är på våran sida. Den heliga anden stödjer den kristna kyrkan och har fört fram det här budskapet. Fine. På vilken sida står den heliga anden när Jehovas vittnen säger att Jesus inte är Gud? Och katoliker säger att Jesus är Gud. Och protestanter säger att Jesus är Gud. Och andra och katoliker säger att heliga anden står på våran sida. Och han brukar gå till påven. Medan Martin Luther säger nej, heliga anden står på våran sida. Du ska absolut inte gå till påven. Och alla kallar sig för kristna. Så att använda sig av argumentet av att heliga anden står på våran sida blir problematiskt. För då, när man finner att de kristna grupperna går emot varandra. Så man kan inte säga att den heliga anden är den som har liksom inspirerat oss till den här saken. Utan det man kan säga är att det fanns kristna teologer som i ett tidigt stadie har kommit överens om att det här är Bibeln. Men finns det någon garanti för att det här är Guds uppenbarelse? Nej. Det fanns inga profeter då. Det fanns inga sändebud då. Det de kan säga är att det gamla testamentet trodde Jesus på. Återigen, hur ska vi veta att Jesus trodde på hela det gamla testamentet om vi inte vet vad det var Jesus trodde på? Förstår ni att det blir problematiskt? Man vet ju inte vad Jesus trodde på, för det har ju tillskrivits av personer som inte ens vet vilka de är. Och man kan säga, ja, Jesus följde Tora, det tror vi också på, men följde Jesus alla de böckerna som fanns i det gamla testamentet? Det kan man inte garantera. Så det blir problematiskt och det blir cirkelargumentation. Låt mig gå in på två stycken intressanta saker innan jag ska avsluta den här lektionen, inshallah. Första är, vad är litterär kritik av Bibeln? Nu har jag pratat om hur islam ser på uppenbarelsen, hur vi skiljer oss från hur kristna ser på uppenbarelsen, hur fundamental tron på uppenbarelsen är för att man ska kunna bygga upp de andra doktriner vi kommer sen prata om.
Men det är inte bara muslimer som säger att Bibeln är förvrängd, förändrad och så vidare, utan all akademisk forskning som görs idag om Bibeln kommer att bekräfta samma sak. Om du skulle gå till Uppsala universitet, Stockholms universitet, Göteborgs universitet, studera om Bibeln, så kommer du att stöta på någonting som heter litterär kritik och textkritik. Litterär kritik är även det som kallas för higher criticism, högre kritik. Är en form av kritik som undersöker när, var, hur, av och för vem texten är skriven. Det här, så analyserar man det gamla testamentet och det nya testamentet. När skrevs Moseböckerna? Var skrevs de? Hur skrevs de ned? Och av vem och för vem är texten skriven? Vem var författaren av de fem Moseböckerna? Vem har skrivit ner dem? Traditionellt så har man sagt att det var Moses. Okej, men i slutet av den femte Moseboken så stod det att Moses dog, och vi vet än idag inte var Moses grav ligger. Kunde Moses ha skrivit det där? Nej, det kan jag inte skriva. Okej, vem var det som skrev det där? Och hur vet man att inte han har skrivit andra saker i den här boken? Problematiskt. Så det här studerar man när man studerar litterär kritik. Litterär kritik strävar även efter att förstå vilka källor författaren har förlitat sig på och vad denna författare avsåg med texten. Som jag till exempel nämnde, Lukas evangeliet, så har Lukas förlitat sig på tidigare källor. Vilka tidigare källor? Vem var han förlitade sig saker på? Om vi ser Johannes evangeliet, så är det inte bara så att han berättar om saker och ting som hände med Jesus. Utan han säger, i början så fanns ordet. Och ordet fanns hos Gud. Och ordet var Gud. Och sen kom ordet ned till oss på jorden. Det vill säga en sorts teologisk förklaring som försöker förklara att Jesus var gudomlig. Var fick Johannes det här ifrån? Var har han lärt sig det här? Vem berättade det för honom? Han säger inte att Jesus sa det här till mig. Det här är någonting han säger själv. Var fick Johannes den här informationen ifrån? William Lane Craig, som är professor inom kristen teologi, han säger själv att när vi läser Johannes evangeliet så ser vi en klar och tydlig påverkan av det som kallas för Middle Platonism. En filosofi som var utspridd bland flera judar som var påverkade av grekisk filosofi, som existerade under den här perioden. Så Johannes, en person som var intresserad av filosofi, kunde skriva på grekiska, någonting som definitivt inte Jesus lärjungar kunde göra, för att de kunde, var till stor sannolikhet, var inte läs- och skrivkunniga, de pratade arameiska, de kunde inte poetisk, filosofisk grekiska. Så vad är det han uttrycker för någonting? Vad har han fått sin teologi ifrån? Det här är det man studerar med litterär kritik. Genom litterär kritiken har man förstått att författarna till såväl Moseböckerna som de fyra evangelierna inte är det man ursprungligen trodde att de var. Om man skulle frågat en kristen för några hundra år sedan och säger, vem har skrivit de fem Moseböckerna? Ja, Moses. Absolut, det var Moses. Fine. Vem har skrivit de fyra evangelierna? Nej, men det var Markus, Lukas, Johannes och Matteus. Och de var antingen lärjungar till Jesus eller lärjungar till deras lärjungar. Och vi vet vilka de var, skulle de säga. Men med litterär kritik som har kommit fram till, Moseböckerna kan inte ha skrivits av Moses. Det är omöjligt. Vissa saker som beskrivs i Moseböckerna är saker som måste ha skett långt efter Moses liv. Vissa beskrivningar av platser och så vidare. Man märker att den som har skrivit den här delen är inte samma person som har skrivit det här. De skriver på två helt olika sätt. Oj, en till författare. Det är olika författare. Det är inte en och samma person som har skrivit de fem Moseböckerna. Och de har skrivit dem under olika tidsperioder. Så det kan omöjligt ha varit Moses. Men vem var det då? Vem var författaren? Och vad har författaren baserat det här på? När det står i Moseböckerna om hur Adam skapades, vad baserade den personen det här på?
och en uppenbarelse från Gud. Hur ska man då kunna veta att han fick en uppenbarelse från Gud? Vad är bevisen för det? Alla de här sakerna är problematiska. Det är ytterst svårt för kristna att kunna garantera att Bibeln i dess helhet verkligen är en uppenbarelse. För att när man genom litterär kritik börjar studera och förstå att de som Bibeln, de böckerna som finns i Bibeln som är traditionellt har tillskrivits, inte är de som man utgav sig för att vara. Och ibland så skrev man till och med i någon annans namn. Och det här var vanligt. Till exempel många av breven som är tillskrivna till Paulus, är man övertygad om att det inte var Paulus som skrev. Det är någon annan som har kallat sig för Paulus och skrivit brev i hans namn. Okej, vem är det här? Vem är det som har tagit på sig och fejka någon annan persons namn? Och påstå sig vara någon annan person än vad han egentligen är. Kan man lita på den personen då? Om personen är en bluffare när den ens kommer till namnet. Och utger sig för att vara någon den inte är. Då blir det problematiskt att man ska kunna lita på det. Den informationen som den personen kommer med. I synnerhet när det handlar om troslära eller hur man ska dyrka Gud och så vidare. Det andra ämnet och det sista jag ska ta upp nu är textkritik. Textkritik är det som kallas för lägre kritik, lower criticism, är en gren av filologin som ägnar sig åt att fastställa en pålitlig version av en text, bland annat genom identifiering och avlägsnande av transkriptionsfel i handskrifter. Så higher criticism, som jag pratade om innan, det är att man ska fastställa vem har skrivit det, när skrevs det, var skrevs det, vilket syfte, hur såg världsbilden ut för den personen. Här så kollar man på själva texten i sig. Kan vi veta att den texten vi har idag utav Matteus evangeliet, Lukas evangeliet verkligen är den texten som de en gång i tiden skrev ner, vem de än var? Även om vi nu tror oss veta vem de är, kan vi verkligen få tillbaka den texten som de en gång i tiden skrev ner? Äldre skrifter innehåller ofta felaktigheter eller förändringar som uppstått vid kopiering av manuskript för hand. Rekommenderar intressanta böcker av professor Bart Ehrman som har skrivit om det här när han pratar om hur världen såg ut på den tiden. På den tiden så tror man att i bästa fall så kunde 10% av befolkningen läsa och skriva. Och att kunna läsa och skriva på den tiden betydde att man kunde i bästa fall skriva sitt namn. Då räknas man som läs- och skrivkunnig. Så 10% kunde läsa och skriva. Man behövde förlita sig på andra personer. Många av dem kunde inte skriva på riktigt. De kunde inte skriva grammatiskt rätt. Och grekiskan skriver man i långa meningar. Man kan tolka det på olika sätt. Man skriver inte ut om det är vokaler eller konsonanter. Det kan vara svårt att tolka det. Så en person kan skriva ner en och samma text och det kan betyda olika saker. Så, och man skrev ner det på gammalt material, det var inte som man hade en data och var klart och tydligt, utan det skedde många förändringar. Det skedde många förändringar på den tiden. Genom de personer som har skrivit ner texterna. Det finns inga originalkopior av böckerna i Nya Testamentet, utan alla manuskript som finns idag är kopior av originaltexten som skedde under speciella förhållanden. Vad menar jag med det här? Om vi säger nu, vi vet inte vem Johannes var, vi vet inte vem Markus var, vi vet inte vem Lukas var, vi vet inte vem Matteus var. Okej, fine. Men vi vet att det var personer som levde nära Jesus liv. Okej, har vi hittat manuskript utav Lukas, Matteus eller Johannes eller liknande? Nej. De skrev det på sin tid, men de manuskripten är helt borta. Okej, det var någon som skrev av vad de sa för någonting. De manuskripten är borta. Det var någon som skrev av det som skrevs av. Då börjar man komma till vissa manuskript som existerar. Så, och som jag berättade så skedde det förändringar under den här tiden. Vissa kunde lägga till saker, vissa kunde ta bort saker, vissa missförstod. Och vissa la till saker avsiktligt. Varför? För att de hade en viss troslära som de ville förmedla. De kristna grupperna skilde sig väldigt snabbt. Det här kan vi prata om senare. De splittrades väldigt snabbt.
Vissa trodde att Jesus var människa, 100% människa. Andra säger att Jesus var 100% Gud. Andra säger att Jesus var 100% Gud och 100% människa. De här grupperna fightas mot varandra. De är mot varandra. De skriver brev mot varandra. De är arga på varandra. De är inte bara med varandra. De ena säger att ni är kättare och andra säger att ni är kättare. Tänk er vad bra om man kunde ha hittat en bok som bekräftar att Jesus säger det som just vi tror på. Det skulle vara bra i själva fighten, eller hur? För då är det chalas. Så då kommer den ena gruppen och säger vi har våra egna evangelier. Och den andra gruppen säger vi har våra andra. Och den tredje gruppen säger att vi har våra egna. Och var och en av grupperna säger att de har evangelier och böcker som stödjer det de tror på. Finns det inte en anledning till att man vill lägga till lite saker? Ändra om lite grejer? Ibland kan det bara vara vissa ord som ändras som kommer att påverka vad man tror på. Nya testamentet skrevs på grekiska och varken Jesus eller hans födelsedagare talade det språket, vilket ledde till förändringar i sig. Så när det till exempel sägs Jesus sa så här. Om vi läser det på svenska så är det ju självklart inte det Jesus sa, utan det är en översättning. Men inte en översättning av vad Jesus egentligen sa. Det är en översättning från grekiska. Någon som har skrivit ned på den tiden och berättat att Jesus sa någonting specifikt. Har den personen översatt det på ett korrekt sätt eller inte? Det vet man inte. För man vet inte, man har inte originaltexten eller originaluttalandena från Jesus på arameiska. Så man kan tolka dem. Utan det längsta man hela tiden kan komma tillbaka till med textkritik. När man försöker studera, man sätter ihop de olika manuskripten och man tittar, här har vi ett manuskript, här har vi ett manuskript. Försöker man komma tillbaka till originaltexten. Det bästa man kan göra är att man kommer tillbaka till den okända Johannes, den okända Markus, den okända Lukas, den okända Matteus. Som har översatt någonting som de ska ha fått från någon som berättar att Jesus har sagt det. Så ser ni hur korthuset faller. Hur problematiskt det är. Och det här har jag märkt att det är jätteviktigt att när man pratar med kristna att man börjar här. Man börjar inte med att prata om, ah, kolla, treenigheten är ologisk. Okej, visst, treenigheten är ologisk, men den är ju baserad på Bibeln och Bibeln är Guds ord. Så vem är du att säga logisk eller ologisk? Det här är ju Guds ord. Man måste börja här. Man måste börja med grunden och börja med korthuset. I den här föreläsningen så har jag gett en kort sammanfattning av vad kursen ska handla om, varför den är viktig och vad vi kommer att ta upp under den här kursen. Och sen så började jag gå in och prata om det historiska narrativet mellan islam och kristendomen. Och sen uppenbarelsen, hur muslimer och kristna ser på det, litterär kritik och källkritik och textkritik. Och den kommande föreläsningen så kommer jag att gå in och prata om muslimsk teologi, kristen teologi, hur Bibeln har framställt profeter och hur Koranen har framställt profeter. Men det tar vi efter pausen inshallah ta'ala, och vi avrundar nu. Och sallallahu alaihi wa sallam.